Robinson har ju förändrat mycket hos mig och fått öppna tankar som jag har stängt. Den största förändringen hos mig är att jag är öppen med att visa känslor äntligen. Att kunna gråta. Och det är inte, jag gråter inte bara för att jag är ledsen, jag gråter för att jag är glad. Alltså, det är kärlek som jag gråter ut egentligen. Alltså, det är bara lycka. Det behöver inte vara så jävla macho även om man är macho. Och det är fan macho att gråta också.